Jag sitter här på Diresland och jag är på väg till att ta dykset första dagen. Så jäkla kul. Och jag har precis träffat läraren och hon verkar hur härlig som helst och är lätt att förstå. Så det är bra. Nu kör vi. So, I wanted to show you different things. Så nu har hon gått igenom allt, så nu ska vi testa att sätta ihop vår utrustning. Let's see. Det här minns jag. Det gick definitivt inte så snabbt. Det tog nog 5 minuter. Eller svart. Så rätt långsamt faktiskt. So the most important rule for diving is you never ever dive alone. You never ever hold your breath. So breathing is the most important thing when you're diving. So I just want to get us used to just breathing. It's a little bit like meditating, a little bit like yoga. Very nice and calm. If you're going to breathe, you're going to use all the air up. Okay, should I try? Yep. Okay, mm-hmm. Does that feel okay? Yeah. Hej ho, hej ho. Vi ska åt det havet gå. Hej ho. Så påbörjade vi första dykningen och jag hade jättesvårt att tryckutjämna eftersom att jag har problem med bihålorna. Så vi fick tyvärr avbryta första dyket. Så jag var jättenervös för nästa gång. Så det som är så bra med Paddy e-learningtjänst är ju att man kan vara precis vad som helst när man ska plugga på sin teori. Det är skitbra, så nu befinner vi oss på en restaurang på stranden till exempel. Eller varför inte ta en fika när man pluggar? Okej, okay, ready? 1, 2, 3, go! Yes, så efter ett antal förhinder så är vi här på dag 2, finally. Så om allt går som planerat så har jag mitt dykset till imorgon. Så taggad. Men jag har med mig Valis också såklart för att attrahera goda ting med mig när jag dyker. Idag börjar vi grunt, så vi börjar vid revet här precis vid stranden. Och jag ska öva på lite färdigheter som jag lärde mig under dag 1. Och lite senare så ska vi ut mot stenarna som ligger en bit längre bort där det är 5 meter djup. Och där ska jag få dyka lite mer på riktigt. Det är väldigt bra att man får öva om och om igen på att sätta ihop sin utrustning. Det här tar alltså bara 5 sekunder för mig att göra. Under the sea, under the sea, darling, it's better down where it's wetter, take it from me. Up on the shore, they work all day, out in the sun, they slave away, while we're devoting full time to floating under the sea. Men det gick alltså vara snabbt. I see it. Aren't we so heavy? That's what I told you. Första dyket avklarat. Det var lite tufft i början för att som det var första gången jag dök också, första dagen, så
kunde jag inte komma ner längre för att jag hade jättesvårt att tryckutjämna. För jag kände att tryck i bihålorna. Men jag lyckades. Så nu har vi lite paus och Sebastian och Lisa, instruktören, sitter och dricker te. Och så ska vi snart ut på vårt andra dyk, där vi ska dyka ifrån en båt. Det är inte bara kul att dyka, det är jäkligt kul att åka båt också. Sen måste man ju såklart säkra sig innan man hoppar i. Och schampo, det är dykans bästa vän, för att annars så ser man ingenting i vattnet. Det här var den övningen som jag kände mig riktigt dålig på. Man skulle sparka och hålla sig kvar vid ytan samtidigt som man blåste in luft manuellt i BCD:n. Men jag fick lite hjälp av Lisa på traven, men det var så sjukt svårt. Så jag är här för tredje dagen nu och vi håller på att rigga och byta om. Vi ska börja med en fun dive för att sen gå vidare till att göra lite fler skills. Dricker den om vårt fotvatten. Hej! Först fick vi en kort genomgång och sen så lastade vi allting i båten och sedan begav vi oss till havs. Nej, jag fick hjälp. Nu ser man inte så mycket där, men det är i alla fall en drakfisk och de är jättegiftiga. Då är vi tillbaka efter första dyket. Och det gick mestadels bra, men det var väldigt mycket strömmar där nere så jag hade väldigt svårt ibland att komma någonstans. Men hon är väldigt duktig, Lisa, så hon drog liksom med oss, eller mig mestadels, som hade svårt att sparka iväg. Sen så hade jag lite panik på botten ett tag för att det var ju mycket djupare än vad jag hade dykt innan. Och sen så råkade jag svälja lite vatten och så rubbade det andningen lite. Men det gick bra sen efter att Lisa hade lugnat mig lite. Hon är väldigt bra på det. Så nu tar vi lite te och så går vi vidare till lite skills som är sista delen innan jag har mitt certifikat. Kanske ni undrar varför Lisa viftar med henne så mycket. Men hon försöker berätta vad nästa skill är. Och hon har redan gått igenom det på ytan. Vad alla hennes signaler betyder. Här fick vi även se Mirana och jag tänker bara på de läskiga som finns i den lilla sjön för, men alltså de är rätt obehagliga. Då har vi fått lunchen levererad. Det blir rice and curry. Mm.
Ett tips är att låta dem beställa lunchen åt den, för då är det liksom färdigt när man kommer upp från dykningen. Och det kostar bara 600 Sri Lankan rupees, så det är skitbra. Och man kan välja mellan kyckling, fisk eller vegetariskt. I slutet av utbildningen så får man sin dykarloggbok där man skriver allt om sina dyk. Jag fick mitt licens! Jag är klar! Nu går vi! Vänta! Skål! Skål! Alltså, den här biryanin är den bästa kycklingen vi äter i Sri Lanka typ.